ytterligare ett avsnitt av Popmusiks podcast. Jag heter Johan Alexed och idag sitter jag i mitt vardagsrum tillsammans med Albin Lee Meldau. Välkommen! Tack så mycket, hej hej! Hur är läget idag? Jo då, det är bara bra med mig. Ja. Ska inte klaga. Nej, du är nere i Göteborg. Hur ofta kommer du hit? Oj, nu har jag inte varit här på länge. Nej. Men så ofta jag kan. Det är familjen är ju här. Så det blir ändå liksom, kanske inte varje månad, men du försöker? Nej, inte varje. Men... Vad var det som fick dig att flytta till Stockholm? Men alltså det är ju typ 90% av allt jag gör är ju där. Det, liksom. Ja. Och sen, först var det ju en tjej då. Ja, den klassiska. Ja, klassiskt. Men vi bodde här ett år. Hon tyckte det var trevligt i några veckor. Sen regnade och blåste det hela tiden. Nej, det var inte det. Det var ju familjen. Hon gillade ju det. Men det var så mycket resor och jag gillar Stockholm väldigt mycket. Får man inte säga egentligen, men så är det. Jag ångrar mig inte. Nej, men det är bra. Ja. Att det ändå känns som att det var ett vettigt beslut liksom. Ja, gud ja. Alltså, här är det fantastiskt också, men det är inte så mycket att göra. Nej. Alltså, Stockholm har ju mer arbete liksom. Ja, framförallt så är ju musikbranschen där uppe också. Ja, alltså det är så enkelt. Alltså, bandet är ju fortfarande här. Ja. Men jag hade liksom, jag satt bara på det där tåget fram och tillbaka hela tiden. Så reste jag ju mycket på den tiden och åkte fram och tillbaka med flyg. Och det var bara krångligt alltså. Så behöver man miljöbyte ibland. Jag bodde ju i Malmö några år också. Så att, bor du där nere? Nej, det var samma sak. Du spelade lite grann. Exakt. Tjej var det. Också. Vad annars? Ja, men det är sant. Någon sån här liten grej ska man ju ha som får en faktiskt att flytta till konstiga städer. Nej, men alla städer har något. Men Stockholm känns ändå... Det är bara så jävla dyrt, annars är det... Liksom... Ja, vart bor du i stan? Eller? Jag bor i Rågsved. Okej, men då är det ändå inte det dyraste området. Nej, absolut inte. Verkligen inte. För jag menar, det är ändå det som är ganska charmigt. Men det är dyrare alltså. Ja. Det är mycket dyrare allting. Så det, man måste ha... Ja, man måste ha pengar. Tyvärr. Här klarar man sig mycket bättre. Och i Malmö behövde man ju typ inte pengar. Så det var billig öl och billig mat. Ja, när hyra var 2 lax liksom. Oj! 2,5. Nu bor jag ändå i förort liksom. Så det är väl typ som Tynnered eller sånt där. Ja, men man känner... Men det är ändå så. Kunde bott vart jag ville i Malmö eller Göteborg. För samma pengar? Ja. Nej, det är inte det. Det är det som är så svårt att få. Ja, alltså det är så här, det är tryck på lägenhets... Liksom. Och det går fort. Det kan jag tänka. Här är det så här, här kan man ändå få en lägenhet om man jobbar för det lite. Det om man sant. Inte är så kräsen så kan man ju ha en om några veckor. Så är det inte där. Alltså det är tryck på lägenheten även i Rinkeby. Och... Det är så pass alltså. Ja gud ja. Alltså det är en helt annan värld alltså. Men nog om det är tråkigt. Ja, ja. Det är vad det är. Alla vet vad det är. Det är en av världens dyraste städer liksom. Ja. Och det får man bara acceptera. Så då bor man i förorten och handlar på Willys. Och, och hittar liksom sitt eget universum där ute. Ja. Du saknar förresten Magnolia någonting? Ah, ja, gud ja. Eller, gör jag det verkligen? För ni släppte ju ändå skivan precis innan. Det är många år sedan. Ja, du började... Ja, nej, men lyfta. Det är klart. Det är kul att spela med dem. Men det kanske händer något med dem i framtiden. Får vi hoppas. Ja. Jag har inte tid att tänka på det förgångna just nu. Alltså det, men jag arbetar ju med många av dem fortfarande. Liksom. Ah, okay. Så det är ingen grej. Alltså. Nej. Alla har gått vidare i livet, vet du. Och sen... Folk har på den tiden så var det ju liksom vi var ju knappt vuxna liksom. Nej. Det var ju typ folk hade ju inget annat för sig än att repa liksom. Det var ju inte så det är inte så det funkar då. Jag repar inte så mycket nu för tiden. Om jag ens repar liksom. Oj. Ja, nej det finns inte liksom. Man åker runt och skriver och man repar en vecka innan för en turné sen så då kör man den turnén i 3 år liksom. Samma låt. Ja, exakt. Så det hände inte så mycket så. Då var det ju så här, vi hade ju som fotbollsträningar liksom, fasta rep. Jaha. Alltså så här, varje vecka så här, tisdag och exakt. Utan att släppa något bara för att hålla det fräscht liksom. Det var otroligt roligt. Det var väldigt nyttigt topp. Det var hård disciplin liksom. Det var bra. Men samtidigt så utvecklas man väl som musiker på det sättet liksom, att känna att man verkligen så här nötar och övar och bygger på liksom. Det så är det, men det var en helt annan värld. Ja. Det fanns ju inget
fanns ju ingen så här ekonomisk ambition med Magnolia liksom. Det funkar inte så. Nej. Det var en så här ekonomisk förening med 11 stycken vänsterpartister. Det var ju helt döfört. Man kunde inte, alla hade ju jobb liksom. Uh-huh. Utom jag då och Arvid. Men eller hade vi det ens? Jag vet inte. Ja, men det, alltså, du vet, det var liksom det var en annan värld. Ja. Så som jag jobbar nu är det ju liksom musik är första fokus fortfarande, men det är så mycket andra bitar. Det här handlar ju om liksom företagande liksom. Och det är gott att ha det på det sättet och då vill jag styra min egen skuta liksom. Ja, det förstår jag. Tråkigt va? Men det blir väl så, du blir ju ändå ditt eget varumärke och på någonstans så ska det är en helt annan sak. Alltså. Exakt. Det handlar mycket mindre om liksom att faktiskt spela musiken andra bitar. Mm. Alltså musiken, det måste man ha liksom, annars kommer man ingenstans. Nej. Då är det jag håller på med, men de andra bitarna, det är det där lägger 90% av min tid. Tyvärr. Och de bitarna är skittråkiga. Hade det bara varit musik, då hade det ju vem som helst som var bra på att lira löst det liksom. Ja, exakt. Men sen blir det ju den här skivomslag. Jag skulle lika gärna kunna sälja plast liksom. Alltså. Ja. Det hade liksom inte varit någon skillnad i företagsstruktur egentligen. Nej. Men det kan jag tänka mig att det blir, och det tror jag nog är ganska svårt för många att förstå, den här att det är inte bara guld och gröna skogar, utan det är verkligen företagsekonomi liksom. Ja, skittråkigt. Excel-ark liksom. Jo, men alltså det är ju det. Ja. Om man inte, som jag gör då, liksom, jag har lagt väldigt mycket krut på att slippa hålla på marknaden. Men jag måste ju lik förbannat för att betala för dem så här. Så jag har ju ett företag, bla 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 bla. Jag har folk som gör det åt mig liksom. Och det tar ju typ alla mina pengar. Så då måste man ju fortsätta driva liksom. Det börjar med musik, men sen så är det andra bitar. Och de bitarna gjorde att Göteborg blev svårt. Mm. Så jag ska knyta ihop det. Det blir svårt att bo här. För att rent logistiskt. Alltså jag lägger ju mycket mer timmar på möten. Ja. Alltså affärsmöten. Än vad jag lägger på att faktiskt repa. Segt. Men det beror på vad man är för människa så här. Jag tycker inte det. Alltså, du gillar... Nej, jag gillar ju det liksom. Jag tycker det är svinkul. Företagande och du vet, såna här grejer. Jag tycker det är askul. Jag tycker inte det är så kul, men liksom revision är inte så kul. Nej, det kan jag tänka mig. Men det är kul med att driva något. Och egentligen så måste ju man nog ha den inställningen till det liksom. För du kan ju vara hur bra som helst på att spela, men om du inte vet vilka kanaler du ska göra och vilka möten du ska ta, så kommer du ändå ingenstans. Så. Sant. För det känns som att det kanske kan vara det som är stora problem för väldigt många artister, att de inte förstår att det är som sagt vad företagande bakom det. Mm. Och att man måste jobba med den biten också. Liksom att det är inte bara att nu ska vi slänga upp, sätta upp en teaterpjäs och så hoppas vi att kanske någon kommer, utan det måste ju ändå finnas bärighet i det och man måste ändå ha någon plan. Ja, och så det, man måste vara ödmjuk inför... För det faktum att det här är ingen skillnad från alla andra typer av arbeten. Nej. Och det är folk tror ju det liksom så här. Jag trodde också det. Att jag spelar musik, jag är så jävla bra. Folk kommer komma av sig självt liksom så här. Men så är det inte. Utan det är ett arbete liksom. Mm. Fast jag har läst lite grann intervjuer med dig. Och du känns som att du har ändå en ganska, jag ska inte säga kaxig inställning. Men du har ändå liksom så här, fan jag är ganska bra inställning. Vilket jag tycker är ändå ganska... befriande att läsa. Att du har ändå bra tankar om dig själv. Ja, både och. Mm. Det beror på. Alltså, för självkänsla, värdelös. Självförtroende, superbra va? Oj, ja. Alltså, så att det slår på båda håll. Alltså. Jo, jag har upplevt mig som väldigt kaxig och såna här grejer. Och det har jag varit också. Mm. Det har man jobbat med liksom. Jag vet att jag är bra på vissa grejer. Och jag vet att jag är värdelös på vissa grejer. Det gäller bara att ta reda på vilka. Och det är inte så jävla lätt liksom. Men alltså det som du, jag tror du sätter fingret på så här, som du tycker är lite härligt. Det är liksom så att det finns ingen mer störande i min bok än någon människa som sätter sig på en pedestal och sen så ojar sig över att den är där. Ja, och kolla på lilla mig, jag är inte så jävla bra. Åh, vad roligt att det kom folk. Nej, alltså det, de som står på en scen och sånt, de tycker redan att de är bäst liksom. Mm, ja. Annars hade de inte varit där. Varför ska man hålla på och himla med det? Men sen så är jag ju bara en människa som alla andra. Och jag är ju fullt medveten om att det är ju inte heller. Förstår du? Fast... Jag är ju inte bäst va? Nej. Men du gör så gott. Men jag måste tro det. Annars är det liksom jättejobbigt att stå där. Kan du inte lura dig själv, så kan du inte lura de andra heller som det heter. Nej, men jag behöver inte lura dem. Jag tycker att jag är bäst. Alltså. Det är samma sak i hela mitt liv. Liksom, så här. Jag går förbi en spegel och ser Usain Bolt. Och sen så går jag därifrån och så tycker jag liksom att...
fan vad värdelös och klen du är liksom. Så det är det här konstanta brottandet, va. Men när man är på scenen och när man gör sin musik och man håller på med sin konst, mm. då är jag ju mitt element, då är jag ju, då tror jag ju att jag är Usain Bolt. Men det är ju, smärtsamt nog så är jag ju inte det. Inte ens där liksom. Nej, inte ens nära. Men självkänslan, hur har du jobbat med den? Nej, men det måste man göra hela tiden. Alltså hur man, det är ju, jag fattade ju inte ens skillnaden mellan det för typ 1,5 år sedan. Jag har gjort många grejer för att arbeta med mig själv. Och jag vet inte om jag vet det fortfarande. Men det, nej, men det är massa grejer man gör med det där. Rehabilitering, behandlingshem, psykologsamtal, dagligt arbete. Alltså, det är massa grejer. Det är skitmycket alltså. Är det någonting som tar... Känner du att du går framåt i det liksom? Eller? Ja gud, jag har varit nykter 1,5 år. Ja. Ja, så det är bra. Fast nykter och självkänsla behöver ju inte betyda samma sak. Det, nej, men har det du, kan är bli, du inte det nykter kan bli... så kan du inte jobba med din självkänsla. Nej, absolut. Sen så kan du ju vara kanske en del i ens dåliga självförtroende att man faktiskt börjar dricka mycket. Ingen aning. Så att... Självförtroende har jag alltid haft. Ja, nej, men självkänslan liksom. Just det här att man... Ja, det är olika grejer då. Ja. Men nog om det. Ja. Det säger det bara så här... Ja, det kanske framstår som kaxig så, men egentligen så är jag helt rädslodriven. Mm. Och den där kaxigheten är bara en löjlig fasad som vi måste bryta ner. Va? Och sen så, jag förstår vad du menar, men jag tyckte det själv. Jag tycker inte att du är så jävla kaxig själv. Liksom. Nej. Nej, men inte jämfört med alla andra. Problemet är att jag ger inte så mycket att arbeta med. Och jag sitter inte där i någon häftig frisyr typ. Och jag skriver inte om saker och ting som folk tycker är häftiga. Mm. Då tycker de att det är kaxigt helt plötsligt. Liksom. Det var ju kaxigt att sjunga om missbruk. Fy fan vad kaxigt. Var är bilarna? Var är blingen? Va? Och var är brudarna? Ja. Fan vad kaxiga ni är. Jag försöker faktiskt göra musik. Fan vad sjukt. Nej, men det är just det. Det är väl kanske lite grann den här jantegrejen. Att när man ändå, det handlar inte så mycket om att du är kaxig i texterna eller så här, utan just det här att du har ändå en bild av att fan jag är duktig på det jag gör. Och det kanske är den här jante-Sverige då som kommer fram och säger att du ska minsann inte tro att du är bla bla bla. Alltså, det är till journalister också. Det du snackar om är ju journalister. Mm. Alltså journalister är ju också lättkränkta av sig. Som önskar att de hade stått på en scen egentligen. Ja. Så de behöver man ju inte ta på allvar. Nej. Och de har inte så mycket till val med än att hugga ner det. För det är samma sak med all journalistik liksom. Du får ju ingen klick på något positivt budskap. Det är därför det bara står en massa skit. Mm. Och sen så också så tror jag att det är mycket den här grejen är typ att det gick inget bra för mig här. Det är ingen som har brytt sig om det jag håller på med här. En anledning att jag sitter där och pratar och liksom får mig i tv och sånt, det är för att det har gått bra för mig på en mycket större plattform. Sant. Ja. Och då blir det liksom lite oväsentligt vad en musikjournalist tycker och vill dissa sånt här när man ändå har så här fått göra en platta och du vet, sådana här grejer och att det har gått bra utomlands liksom. Det kan vara mycket den grejen du vet som stör folk. Men det är inte fan vet jag. Folk stör sig på alla människor, det spelar ingen roll alltså. Man ska ju alltid hitta det smaskiga liksom, när man ska lyfta fram någonting. Bara för att, det är som du säger. Ja, liksom, sen så ger man dem det smaskiga och då tycker de att det var kaxigt. Ja. Så hur man än gör så har man röven bak, som heter. Ja, nej men det spelar ingen roll för mig. Alltså, jag är jätteglad att de vet bry sig, du vet. Mm. Så det är det. Jag menar verkligen inte att alla musikjournalister önskar att de står på en dröm. Det finns skitfina musikjournalister också liksom. Mm. Men deras jobb är ändå att vara journalister. Och journalisters uppdrag är ändå att skapa ett intresse, eller hur? Ja. För någonting. Och det ligger ju bara i mänsklig natur, liksom. Alltså, det handlar ju egentligen om att skapa rubriker. Att få någon att låta kaxig. Jag menar, hade du hört någonting av det jag hade sagt i en intervju någonsin så hade du inte tyckt att det var så kaxigt. Men sen likförbannat när den är väldigt tryckt så är det ju alltid så. Nej, tack. Man kan inte få nyanserna i text. Det är väl det. Nej, de har ett uppdrag. Ja, exakt. Och det gör de svinbra liksom. Mm. Men det blev också, när Lulu släpptes, det blev ju, du började ju verkligen som en raket med en gång. När den kom, alltså, vad är det nu, 25 miljoner streams på Spotify liksom. Om man nu, ja, jo. Så att, det känns ju ändå som om att, som du säger liksom, när den informationen jag fick av dig om dig i början var mycket från internationella PR-byråer och så vidare. Ja. Så att det kändes ju som att du har ju, som du säger, kanske inte basen här i Sverige utan väldigt mycket utomlands för... Och nu har det svängt, va? De är så mycket bättre, absolut. Nu skiter de med mig utomlands. Nu är jag gammal och trött. Nu gör du svensk musik och alla bara, who? Ja, men typ så. Nej, men... Men kändes det som att det blev att
det gick för fort i början? Eller? Nej, alltså jag har spelat, jag spelade ju Magnolia i många år. Mm. Och jag har ju spelat gata och hållit på. Jag har ju stått där ylat liksom på deras företagsfester i många år. Det är ju inte så att de inte har haft möjligheten eller du vet så här. Det var ju bara att den grejen som vi gjorde i Magnolia liksom, den var ju inte, passade inte deras agenda liksom. Nej. Nej. Och sen så har jag haft turen, du vet, jag har träffat rätt folk och gjort rätt bra jobb liksom med de människorna. Och de människorna är inte svenska. Svårare än så var det inte. Nej. Alltså de människorna är inte, de skiter fullständigt i Sverige. Mm. De har inte, för de, alltså Sverige är typ periferi. Alltså. Mm. De vet inte vad det är. Sen är, visst, vi har ju ett bra rykte, musikrykte. Ja, men de har fortfarande ingen aning. Nej. Om hur det är samhället eller vad det är som är intressant här och såna här grejer. De trodde ju liksom så här att, ah, fan vad fett det här passar svinbra. Mm. Nu släpper vi det i Sverige så kommer det funka per automatik. Och det gjorde det inte. Nej. För att här har vi en annan typ av bransch liksom. Mm. Och jag fattar ju att den grejen jag gör, den är inte liksom kompatibel med P3 och du vet hela den här grejen liksom. Så är det ju liksom. Men utomlands så finns det en marknad. Vet du? Ja. Alltså det är Tyskland, England, Italien, Spanien. Men framförallt, inte USA, då funkar inte så jävla bra. Utan Nej. Det är liksom Belgien, Holland. Europa, alltså. Ja, men Ruhrområdet, London, Milan. Alltså det är ett stora, med många olika typer av människor som lyssnar. Och det var ju också, så är det ett tag liksom. Mm. Och det var skitfint, men det var också jävligt skitnördigt och rätt tråkigt alltså. Blir det mycket, alltså, för det blir mycket turneringen där nere. Ja, men det är så, ska vara så jävla häftigt liksom. Alltså du vet, det är så jävla häftigt liksom. På vilket sätt? Ja, men de är ju häftiga alltså. De här hipstervärlden liksom. Lolo, den satsningen liksom. Det ska vara näsring och det ska vara så jävla häftigt liksom. Och då gjorde jag det några år så här. Sen tyckte jag att det var tråkigt. Och så körde jag en annan typ av approach när jag kom till USA. Liksom, försökte göra det mer brett och mer liksom. Mainstream kan man ju kalla det, men det är mer beatdrivet liksom. Ja, ja. Och det tycker jag är mycket roligare, men det flög inte riktigt så som jag velat. Det gick inte dåligt, men det gick inte bra heller liksom. Nej. Men för det jag såg är också att du har ju ändå släppt lite remixat några av låtarna. Ja. Herregud, ja. Herregud. Vilket jag tyckte var jävligt, alltså det känns väldigt brittiskt. Jag hatar ju det där. Jaha. Jag hatar de jävla remixarna. Jag tyckte de var ganska nice. Ja, det var de säkert, men jag gillar inte dansmusik va. Aha. Nej, men så är det ju. När du ser den här Spotify-grejen här. Aha. Jag har ju ingen makt över det. Nej, det förstår jag. Ja. Så de här grejerna har ju gjorts utan min vetskap. Liksom. Både remix-EPn och de här singlarna som släpptes, remix-singlarna. EPn? Eller ja, EPn har släppt The Wait Is Gone var nej, typ 4 låtar. Liksom. Alltså, det här är Capitol Music som har ett kontrakt liksom. De gör vad fan de vill. Du dyker upp liksom i, ja men fan, jag har flera låtar med typ så här Supergirl och sånt. Alltså jag har med låtar i liksom. Och det är ju fint att få göra det, men så här, när din låt typ så här kommer med i MacGyver-filmen så blir det ju kul först. Men det har ju inte jag någonting med att göra, samma som inte har någonting med den här mixen att göra. Ja, okej. Okay. Alltså det där är ju storbolags pengar-schemes. Ja, okej. Okay. Sånt där är helt utanför din makt alltså. Ja. Sen vilka låter som kommer, hur de kommer, vad det där, du har egentligen ingenting att säga till dem där. Utan det är bara till att, alltså de har lagt upp en plan och så. Alltså i Sverige, den här plattan som jag har gjort nu på svenska. Ja. Den har jag typ full makt över hur jag vill att den ska låta. Hur den ska se ut. Allting liksom. Mm. För det är Sverige vi snackar om. Men när du dyker in som typ nykomling med 25 miljoner plays. För dem det är ingenting. Alltså. Nej, och så dyker du in på Capitol Music liksom. I den byggnaden i LA. Alltså de fixar som kontrakt, de har makten, det är de som gör att du ska vara jävligt glad att du ens fick en house remix, och det är jag, men jag mår ju fruktansvärt dåligt liksom, så fort den kommer. Jag tycker det är så jävla vidrigt, så det finns inte liksom. Så du är mer liksom så här, ta en härlig öl på två lång och sitta och dricka inte längre. Nej, men när det väl var liksom. Nej, då körde jag ingenting, då var jag bara olycklig. Så nej. Nej, alltså jag tycker inte om så här elektronisk dansmusik. Nej. Det är det värsta jag vet. Alltså, det är fruktansvärt. Så du sitter... Jag tyckte inte ens om det när jag knarkade. Oj! Alltså inte ens, ens påtänd och helt väck nu klockan 6 på Bergheim tyckte jag det var fett. Liksom. Jag tyckte bara det var jobbigt då också.
Alltså jag tycker det är skitjobbigt med dansmusik. Alltså. Fast jag har ju inte så mycket med om vilka droger man går på i och för sig dansmusik. Alltså, men det är ju saker mer enjoyable i alla fall. Ja. Ja. Men inte lika hemskt där och då som det var, som det är nu för tiden liksom. Ja. Nej, det är ändå så. Hur, lite snabbt innan vi går vidare med de nya grejerna. Så mycket bättre måste vi snacka om. Ja. För det var också liksom så här ganska spännande att det gick ifrån. Du släppte ju precis ditt debutalbum. Ja. I samma veva som du skulle gå och spela in det på Gotland liksom. Det var ju mer eller mindre samma månad. Ja, det kanske det var, ja. Juni 16. Ja, oh, just det. Eller ja, 18. Har du nog rätt faktiskt? Hur var den inspelningen liksom? Hur var det att vara jag där? Jag minns ingenting, du vet. Alltså, du får säga på att jag har supit och knackat varje dag sedan jag var 12. Tills okay. Att jag dyker upp dit liksom. Jag minns, de människorna var väldigt snälla. Det gick bra musikaliskt tycker jag. Fast man var ju helt väck så. Och sen så... Jag kollade faktiskt på programmet för första gången sen det sändes. För några veckor sedan så. Fan vad snabbt mina glas försvann. Det är helt väckt. Oj. Ja, jag minns ingenting. Men man var ju så långt gången i alkoholismen och narkomanin så att man liksom pendlade så att man låg balanserad där. Oj, ja, men en halv bens där då och sen så klockan 8 så kan vi ta en split. Men då måste vi sen så, fan har de någon pale ale här. Du vet att det var den här liksom. Men hur märkte de andra deltagarna? Ja, men det här har folk vetat i alla år. Ja, men jag tänkte att när man ändå lever så pass nära, nu är det ju bara några dagar, men märkte de liksom så pass tydligt? Du vet, när du har kommit så långt in i din alkoholism och narkomani, alltså du har blivit ett proffs på liksom mixtra, förstår du? Alltså att alla vet ju att alltså alla människor som har jobbat med mig någonsin har ju sett mig stå med en bash and joint direkt efter, alltså konstant, och sen allt annat kan man ju bara förutsätta. Det är ju ingen människa på inget skivbolag, på inget publishing, inget management, ingenting som inte har vetat att jag är alkoholist och narkoman. Och det är inte deras problem. Det är så det funkar. Du vet, så är livet. Jag menar, de är inga gröngörlingar, det är så mycket bättre. De har haft dårar där i 10 år. Ja. Jag är ju knappast den första som frenetiskt springer runt och undrar vad mitt brev är. Har det kommit än? Liksom? Mm-hmm. Det är så det funkar. Liksom. Ja. Det är ingens annans ansvar än ditt eget. Liksom. Det ursäktar ingenting. Men i alla fall. Jag kommer dit och gör min grej. Och så här, i min hjärna så är det ju inte så här... En rolig bisats typ. För jag tror att min platta ska bli typ den nya Sam Smith liksom. Ja. Så jag tänker inte alls på att det här är en grej egentligen. Oj. Ja. Jag är ju helt megaloman liksom. Ja. Jag tror ju, bara för att jag har varit där borta och hängt med liksom Diplo och grejer. Vet, så tror jag att det här är ju bara... ingenting liksom. Nej, för mig var det inte en grej. Nej. Förrän jag fattade... Hur många av min mormors kompisar som typ skulle ringa henne sen. Du vet, alltså, för mig var det inte en grej. Så. Men det är ju verkligen så. Det har ju en sån enorm impact på de artisterna som är där, känns det som. Alltså, det beror på om man gör det bra eller om man gör det dåligt. Jo, nej, men alltså efteråt, det blir ju ändå någon form av publicitet. Och så. Ja, men alltså tv:s makt är ju... Otroligt stor. Ja. Alltså, men det är ju klart, alla kollar ju på tv liksom. Jo, nej, men exakt. Var det någon... Nu i efterhand, nu, när du har kollat lite nyktigt på det, vilken tolkning var du mest nöjd med? Louise-låten. Det är den bästa låten. Ja. Helt klart. Alltså, alla är väl okej. Liksom. Ja. Men, eller bra, tycker jag. Alltså, jag är rätt nöjd med vad allting jag gjorde. Ja. Det är bra låtar, alltså. Det är inte det. Där och då så föddes en så här idé. Liksom. Upp till det här så är jag ju fortfarande... helt megaloman liksom. Alltså jag tror ju att när som helst nu så kommer det. Men man blir det, du vet, när man får pris till Tony Visconti. Alltså ingen ursäkt, men du vet, man blir det när man lär känna världsstjärnor och får höra hur jävla bra man är och springer runt där i the Capitol building och bara på gräs hela dagarna med olika människor som säger hur jävla bra man är. Så jag var ju helt megaloman. Jag trodde ju att när som helst nu så kommer jag köpa mitt eget flygplan. Det har fått ut alls liksom. Och det kanske kunde ha hänt, men det gjorde det inte. Men och sen där är så mycket bättre så efteråt så typ tyckte jag att den här visgrejen ändå är mer intressant så. Alltså det är ändå mer likt det jag vill göra egentligen så där börjar ju en resa liksom till det jag gör idag.
med den svenska ja, ja, absolut. Alltså det som jag gör idag, det har jag helt kontroll på själv vad jag vill göra. Mm. Vad jag inte vill, hur jag vill göra det. Det var det som var intressant. Mm. Vad var det som fick dig att tippa över och säga att okej, okay, nu räcker det, jag vill inte vara the junkie längre utan och alkoholisten, utan nu vill jag bli bättre. Vad var det som fick dig att ta det beslutet? Nej, ingenting. Alltså, jag hamnade ju på behandlingshem. Ja. Ja. Men det tar man ju, gör man ju med ett val. Nej, det gör man inte med ett val. Det blir man antingen dömd eller släpad. Ja, okej, okay, det var så pass. Okay. Det är typ som fängelse liksom. Ja. Ja. Men vad var det som hände att du kom dit eller hamnade där? Liksom? Jag knarkade och söp i 30 ja. År. Eller 18 år. Så det var liksom... det som gjorde att jag hamnade där. Ja. Ja. Nej, för det brukar alltid som sagt vara någonting som gör att man... Jaha, ja. Folk tröttnar på det menar du? Ja, typ. Ja, det hände jag. Ja. Ja. Så att det är ju så pass. Hur var den resan? När du väl kom dit? Alltså hur... Nej, men det där är ju en högst annorlunda sak att göra. Den är ju daglig. Det är ju ett hårt arbete. Det är ju mitt riktiga jobb brukar jag säga. Mm. Så det, man får så här sjukdomsinsikt, du vet. Man får förstå grejer. Alltså jag har ju levt här i Majerna, Linné på gatorna sedan jag var 11 år. Liksom. Sprungit runt och... Ja, betett mig som fan. Mm. Tyckte det var normalt, så jag trodde det. Allas morsa och farsa satt väl och söp och det var så det funkade liksom. Men sen så fick man insikt och så började man arbeta med det och så blev det bättre. I dagsläget är det liksom totalist. Alltså du dricker inte överhuvudtaget eller... Nej, alltså jag lider ju av en fysisk allergi, en mental besatthet och en andlig brist, va? Ja. Så alltså, om jag plockar upp någonting så slutar inte det. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, men det är bra. Då är det liksom inte ens försöka liksom att... Här... Halvmesyrer leder inte till något annat. Alltså, det beror på vad man vill göra i sitt liv. Du vet. Alltså, för mig handlar det inte om att vara nykter, det handlar om att vara lycklig. Liksom. Mm. Och jag har ju testat på... Att använda droger och alkohol som en flykt. Och sen har inte det lett till någonting annat än jävla misär, va? Så är det. Men flykt från vad liksom? Jag vet inte. Ja. Alltså du vet, det är så här. Ingen skulle intressera sig så här mycket för en cancerdiagnos, eller hur? Du bara, du fick cancer, tough shit. Ja, okej. Okay. Ja, mm. Ja. Så det här är precis samma sak. Ja. 10% av jordens befolkning lider av den här sjukdomen. Okej. Okay. Ja. Och det här råkar vara den enda sjukdomen. Du måste diagnostisera dig själv. Ja. Ja. Det är också den enda sjukdomen där folk faktiskt är intresserade om varför du har fått den här sjukdomen. Mm. Och den enda du kommer bli skuldbelagd för att ha en svag karaktär för att du fick den. Fast du kan ju också ha som anorexi till exempel. Det är också en sjukdom som man gärna... Den kan jag inget om. Nej, men det är också en sån som man gärna liksom så här, vad gick fel eller vad hände där? Hur kunde du inte själv se att du var så smal och att... Alltså den här biten, att man på något sätt... Nej, jag har nog aldrig suttit med någon som har anorexi och skuldbelagt den för att den hade... Nej, det är inte skuldbelagt. Nej, men du fattar vad jag menar. Det blir lite så. Mm. Och jag vet bara en sak. Mm. Alltså jag kan någonting om det jag kan någonting om. Och jag vet det att jag lider av en sjukdom som gör att jag hela tiden måste arbeta med den. Mm. Och det är den enda skillnaden är. Nu har jag lyckats vara nykter ett tag. Och jag har fått se skillnaden. Och därför så driver det ju mig mot att må bättre och göra det rätt liksom. Men det är en evig kamp och det blir inte lättare när intresset och oförståndet är så stort. Mm. Och det är så himla svårt och lurigt för att de flesta människorna fattar ingenting alltså. Jag skulle säga, jag har jättedålig koll på... Ja, nej men det, så är det. Ja. Och det slutar alltid i ett skuldbeläggande. Mm. Dels för konsekvenserna som händer när du är alkoholist och narkoman. Men också för skadan det ger på dina nära och kära. Vad är det jag försöker säga helt enkelt? Jag har ingen aning. Det jag försöker säga är att jag ser detta som en sjukdom precis på samma sätt som någon som har cancer. Mm. Ja. En cancerdiagnos väcker ställan följdfrågor. Mm. När insåg du att du fick cancer? Jo, det var nog när doktorn sa det. Precis så var det för mig, va? Det var ingen skillnad liksom. Nej. Men man behövde väl ändå få den uppvaknandet någonstans. Att förstå och det att är sjuk. Det är hårt. Ja, och det är jävligt hårt alltså. Mm. Det är jävligt hårt att komma till den punkten. Mm. Det tog mig lång tid. Det funkade rätt bra ändå de första 10 åren typ. Eller bra, det gick ju ut. Men sen till slut så är det ju så att du försvinner. Och det var det som hände mig.
Typ att du slutar dyka upp till gig och spelningar och sånt där. Du stänger av din lur och sen så när de väl svarar så skäller du ut dem liksom så här. Så att så om du har någon och jag är ju lyckligt lottad så som att liksom jag har ju jättemycket människor som lever av vad jag sysslar med. Mm. Det är massa människor som är beroende av mig och mitt. Därför så fanns det ändå några människor som typ så här, drog i nödbromsen liksom. Men om jag inte hade haft det, om jag bara hade varit liksom som jag var förr när det blev sossfall som springer upp på gatan och röker hasch, va? Då hade det varit kört för mig. Mm. Jo, nej, men det kan, du förstår jag faktiskt. För det. Ja, för läkarna kan inte gå in till en alkoholist och narkoman och bara, du vet vad, du är alkoholist och narkoman, utan du blir dömd till behandling. Ja, okej. Okay. Och där vaknar du. Men då måste du också torska för ett brott, så du blir, ja, det är jävla snurr det här alltså. Det går långt alltså. Och det var där jag började med den här plattan helt enkelt. När jag var på det här behandlingshemmet. Okej. Okay. Ja. Så det har varit lite gärna arbete i vad du skrev. Liksom, när man sitter inne. Så. Ja, det gjorde jag verkligen inte. Men det var som att jag hade gjort det. Ja. Det var att jag blev aldrig dömd. Nej. Du vet, utan jag blev ju liksom sagt. Ja, men vi vill inte arbeta med det. Du kommer förlora så här mycket pengar om du inte gör det. Ah, okay. Och jag bara okej, okay, ja men det jag vill ju gärna ha ett flygplan, va? Så jag tänkte att det var en bra idé att åka på behandlingshem och sur som fan var jag. Sen när jag väl satt där så tänkte jag, men kan inte sluta arbeta, du vet, det är livsfarligt för mig att sluta arbeta, då blir det väl mycket sämre. Mm. Så jag var tvungen att fortsätta med det också, och då blev det den här plattan då. När jag lyssnade igenom plattan, den är ju väldigt. Ja, det är ju bara halva plattan. Jo, EP kan man väl säga. Än så länge. Jag vet inte varför de gör sådär, så jävla dumt. Fast det är väl väldigt såhär 2020. Jag hade blivit irriterad. Om min favoritartist hade släppt halva sin platta, då hade jag blivit skitirriterad. För man vill ha, samtidigt så vill man säkert ha helheten också, för det kommer ju vara fler historier på. Men blir man inte irriterad när den favoritserien bara, och så får du vänta tills nästa vecka för att. Ja, men släpp skiten. Ja, då är det nästan värre med så här, typ Harry Potter. Sista avsnittet delar vi upp i två filmer. Och man bara, är det så? Ja, man bara, sluta. Ge oss allt med en gång. Ja, men jag har försökt säga det. Ja. De tycker att det här är en bra idé. Okej, okay. Ja. Ja, de kanske kan. Jag vet inte. Som sagt, det bestämmer inte jag. Ja, exakt. Du pratar väldigt mycket om att, det, som sagt, det var, den känns ändå ganska politisk. Den. Det var det jag var intresserad. Ja, det är den inte. Ja, fast du har ju liksom det som jag tänkte på i samma skit. Ja, det är roligt. Ja. Det är min favoritlåt. Ja. Där du hade liksom Annie är sinnessjuk och kom sup, sväng med mig Björklund. Jävla geni, jag är fan bäst alltså. Ja, det är otroligt roligt att du har fått med den här låten alltså. Ja. Alltså, men du vill veta vad som är politiskt. Nej, jag tänkte mer bara historien bakom just samma skit. För jag tyckte det var en av de här låtarna som verkligen stack ut när man lyssnade på den. Det finns ett begrepp som kallas för harm. Vet du vad det är för något? Oh, sorry? Vet du vad harm är för något? Harm? Ja. Nej, inte det. Det är ältande, ilska och agg. Ah, okej. Okay. Ja. Harm. Ja, det är inte riktigt samma. Ja, men det är samma. Ja, det finns en ältande ilska och ett agg i varenda beroendeperson. Som gör att alla tänker bara på sig och sitt. Det är bara lilla jag som tänker på mig och mitt. Och du vet, jag har tänkt hela mitt liv så att allting är alltid någon annans fel. Speciellt Carl Bildts fel. Speciellt det här att jag är alkoholist och narkoman. Men sen så visade det sig att det var inte så. Så den här samma skiten, det är absolut inte politisk. Jag är en religiös människa. Jag bryr mig inte någonstans om höger, vänster, dit, hit och dit. För jag har ju mina personliga åsikter, men de håller jag till mig själv. Mm. Men jag har skylt på saker och ting alla år för mina egna tillkortakommanden. Så det här låten handlar om harm. Ah, okay. Så den här låten är helt enkelt. Jag har suttit på mitt favoritbar där, dansken där nere. Mm. De också är med i texten liksom. Och så har jag tagit strofer av vad varenda människa har klagat om. Ah. Förstår du? Ah, okay. Så då är det en gubbe som sitter i början och bara, hon är vass som en kniv när hon hoppar i sin bil. Mm. Ja, och sen kommer kärringen in och så byter det då. Hon har ingen tid för tjackledningens liv. Ja, vi har bara tagit saker och ting som folk gnäller över. Ja. Och sen i slutändan så visar det sig att det är samma skit, va? Förstår du vad jag menar? Liksom, allting är ju bara ett tvärdrag. Det här är bara en rant. Om allting är alltid någon annans fel. Det är aldrig ditt eget fel. Speciellt att jag fick den här sjukdomen. Det är ju verkligen någon annans fel, va?
Fy fan för den personen. Alltså, så att den skulle vara politisk. Ja, det var det, för det var det som jag läste in där i det. Ja, men det är klart man gör det och det är ju meningen. Ja. Ja. Så att, men det är ju för att det här, den här skivan handlar inte om att folk ska typ så här fatta vad jag snackar om. Utan de som fattar vad jag snackar om, de fattar vad jag snackar om. Och det är väldigt få människor. För så det här är inte gjort utanför ett perspektiv att folk ska typ så här. Ja, jag håller med. Fattar du? Mm. Det här är bara jag som har kul liksom. Den här låten handlar absolut inte om politik. Men sen så är det ju så att om du tittar på vem jag är och vart jag har levt och vart jag kommer ifrån, så är ju allting alltid Carl Bildts fel. Alltid. Och sen så visade det sig att det var inte så. Nej. Och därför är jag jävligt nöjd. Nöjd med avslutningen liksom så här att det sitter massa alkisar där och gnäller och kallar Annie för sinnessjuk. Ja, just det. Ja, det tycker jag är väldigt roligt. Samtidigt som hon själv sitter. Ja, och gnäller över sin arbetsrätt liksom, så här. Och det är inte skuldbeläggande, utan det handlar ju om att det är samma skit. Alla är ju sinnessjuka, förstår du? Mm. För vi lider alla av någonting som jag tror på då är en brist av andlighet, va? Precis som allihopa liksom. Till höger, till vänster, alla lider av andlig brist alltså. Hur länge har du alltid haft en gudstro? Ja, ja. Men den här gudstron har egentligen ingenting med det här att göra. Nej, det förstår jag. Men ja, jag har alltid haft en gudstro. Men det var väldigt svårt för man så här trodde att man var gud, vet. Det blev väldigt svårt. Men i alla fall, skivan. Mm. Den är jag snackar om här nu. För gud hit och dit, alltså, han är vad han är liksom. Mm. Om folk tror att jag typ så här lägger ett skuldberättigande, att folk typ tror att jag har en åsikt, alltså jag har verkligen ingen åsikt, jag har outsourcat det och där kommer min gudstro. Förstår du? Jag behöver inte ha en åsikt om någonting, jag skildrar bara. Jag är ingen expert på det här med missbruk, eller jag är en expert på att vara missbrukare, men jag är absolut ingen expert på någonting. Det enda det är en historia om vad som har hänt de 17 senaste månaderna. Många historier är äldre än så. Precis som jag gjorde med Lulu, det var en betraktelse för 14 år sedan som jag har skrivit liksom. Så det enda jag gör, precis som mina författare eller journalister eller filmmakare, är att jag kapslar in olika historier och så förmedlar jag dem. Jag själv tycker ingenting om de här sakerna liksom. Jag har ingenting med sakerna att göra. Utan det är så här livsbetraktelser och... Det är chapters in a book liksom. Ja, exakt. Det är jävla skitnödigt. Men så är det ju. Men så gör man väl. Men det var väldigt roligt att du trodde att den var så här en politisk slag kampsång. Ja, men det kändes väldigt. Den hade så här lite så här, jag fixar lite så här. Det sitter bara men det är en del av det. Jag försöker ju måla det här baren liksom. Ja. Where everybody knows your name, men ingen bryr sig om det egentligen. Inte ens sig själv, va? Så det är ju väldigt roligt om folk typ så här. Åh, det är sinnessjuk. Skål! Det var ju lite det som var målet, va? Ja. Men då... Den slår ju inte åt höger, den slår ju åt vänster. I det fallet, ja faktiskt. Och jag har ingen åsikt. Alltså ingen alls. Och sväng för mig Björklund. Alltså det handlar ju bara om att jag tar ju hellre en sväng med honom än med den här jävla alkisen. Jag är hellre med lite dans än att sitta kvar här. Jag vill också vara med. Kanske kommer nästa år. Vem vet? Nej, men du fattar vad jag menar. Allting är bara en rant. Mm. Jo, men det är bra. liten bakgrund till det. Hur kom du och Peter Kvint in i arbetet med detta? Rätt sagt, hur kom Peter Kvint in i arbetet med skivan? Nej, men jag känner honom. Mm. Jobbar ihop. Men jag tyckte jag var en bra idé att jobba med honom. Ja. Han är ju sjukt duktig. Ja, gud ja. Han är ju mycket bra. Ja. Nej, men Peter är en underbar person. Jag tänkte, vad fan, ska jag göra en platta så här och... Kan jag inte hålla på så där? Det får inte vara så stor pryl. Det måste snabbt ut. Snabbt. Alltså, men det är som, jag försöker skriva det här. Det är ett avsnitt om mitt liv. Jag har inte tid att sitta och typ så här, vänta ett år innan skivan ska släppas. Nej. Det måste gå fort så här. Och jag och Peter jobbar väldigt bra ihop. Och vi jobbar väldigt ofta. Vi bor i samma stad, det är bara att åka till honom på dagen. Vi sitter och skriver, han är världsklassartist och låtskrivare och producent. Alltså. Det är inte någon annan anledning att jobba med honom förutom det. Men jag vill att det här ska gå fort. Alltså jag vill att det här ska hända, du vet, det ska gå fort liksom. Mm. Och han är lite av den åsikten också liksom, han är en doer liksom. Och det var där vi började. Jag ville kunna göra skivan så
Jag vill kunna åka på morgonen och jobba 8 timmar måndag till fredag. Jag vill inte behöva flyga till andra sidan jordklotet. Jag vill inte behöva liksom hyra en jävla studio för att åka till någon... Nej, nej, alltså, det ska jobbas varje dag med det. Så det var så det började. För jag och han jobbar väl... Ja, vi jobbar ganska mycket, så ofta. Ja. Reguljärt liksom. Men det är så jag jobbar. Jag jobbar ju med massa olika människor. Det är massa människor som är med och skriver mina låtar liksom. Jag har ju ingen egen studio heller. Okej. Nej, utan jag åker ju bara runt på olika sessions. När du kommer på en idé till en textrad eller låt så här, det gör du överallt liksom? Har du sån här, alltså att du sätter dig ner att nu ska jag skriva, eller mer bara nu kom det någonting och så bara, oh, nu fick jag en idé. Nej, men alltså jag skriver ju själv, men de grejerna tar jag hem sen till mitt band och så säger jag till dem vad de ska göra. Men det händer väldigt sällan, utan det jag gör, det är egentligen mitt riktiga jobb. Alltså att jag åker typ, om jag har en engelsk platta på gång som kommer släppas nästa år, då åker jag iväg och så har jag valt de låtskrivarna som jag tror kommer passa ihop på de producenter som jag vill ha. Sen så åker jag över till England och så jobbar vi med det och så skriver vi liksom låtarna i sessionform. Det är så det jobbas liksom. Mm. Så att mitt riktiga jobb egentligen är ju låtskriveri, och det försöker jag göra måndag till fredag. Mm. Nu har det ju haltats av coronan, men, ja. Men så att det är typ ganska exakt samma sak som vilken typ av jobb som helst liksom. Men det här med att sitta hemma på kammaren och skriva texter och typ tro, alltså nej, du behöver professionell hjälp av de som är bra på såna här saker för att det ska bli bra, tror jag. Mm. Eller för mig är det så. Ja. Och visst, vissa grejer som jag skulle, Lulu har ju skrivit själv liksom. Men för att göra en platta, beror på vad det är för platta, men jag tror jag hade 70 låtar att välja mellan när jag gjorde About You. Och den här kanske hade 30 svenska typ. Oj. Ja, så du måste skriva ganska många och skaka liksom. Mm. Du kan inte bara så här skriva 7 låtar och släppa dem. Nej. Nej. Och då behöver du typ på ett år kanske säga att man försöker skriva 100 låtar på ett riktigt jävla arbetsamt år. Mm. Det är väldigt svårt att göra det själv. Det är väldigt samma ackordgången. Jag måste jobba med folk. Samtidigt också så är det väl också bra för att få nya infallsvinklar. Ja, och du vet, alla är bra på olika grejer. Allting liksom. Ja, och så tar vi dem. Så tar vi de idéerna, så drar vi in en producent som vi vet kommer få ihop det och bli enhetligt. Sen så åker vi ner till de professionella musikerna. Och sätter ihop det. Så det är jag som spelar trummor på vissa grejer liksom. Mm. Men jag skriver ju under trummorna. Mm. Och sen så åker jag hem och så lägger jag det i handen på en riktig trummis. Typ så funkar det. Ja, okej. Okay. Mm. Så man jobbar hela tiden. Ja. Och Peter är en av dem som jag har jobbat med då. Och sådana sessions har jag gjort över hela världen i 5 år nu. Mm. Så det är flera 100 sådana människor. Men det är också skönt att hitta liksom, de här personerna som man känner att man har en bra kemi med. Nej, vissa hatar jag. Alltså. Ja. Och de gillar nog inte mig så mycket. Men vi jobbar bra. Ja. Och det är det som är viktigt. Det är där ett publishing kommer in, ett management. Mm. Har du inte ett bra management så kan du inte heller få ett bra skivkontrakt eller framförallt en bra publishing house. Och om du inte har ett bra publishing house, då kommer du inte komma i kontakt med Peter Kvint. Sant. Så man kan sitta här liksom, och tro att man är bäst. Men din manager är viktigare än du. Mm. Dina företag, alla som hjälper dig att komma någonstans, det är det som är utvecklande då. Och framförallt få de kontakterna du behöver. Därför flyttade jag till Stockholm. Ja. För att kunna nätverka och bygga upp någonting på riktigt liksom. För där finns ändå kontakterna liksom. Och det finns massa bra här också, men inte de som styr vilken session som händer. Nej. Utan de sitter ju där ute i Djursholm liksom. Mm. Eller Vasastan. Enskede. Kan man Enskede sitter de. Ja, men du fattar vad man menar. Det är så jävla viktigt liksom att ödmjuka sig inför det liksom. När du sa där att du har skrivit, hade fått ihop ungefär 30 låtar till detta. Hur? Jag har inte räknat med. Nej, men ja, om det är 25 eller om det är 40 liksom. Men just det här, hur gick processen att välja ut de här låtarna till liksom? Vilka var det, vissa som var gjutna liksom, att det här ska vi verkligen ha med på skivan? Och vissa växte till sig kanske, eller vissa blev bara, nej, pratades med. Det är det en A&R gör då. En A&R är en artist relations, ja. Det är han som har den avdelningen och handlar om dig på skivbolaget, och det är skivbolaget som ansvarar och har slutgiltigt mandat att bestämma vilken skiva som ser ut på vilket sätt. Ja, okej. Okay. Artisten har aldrig det, det är det som är independent. Så du hade ingenting? Okej, jag har mina åsikter. Ja. Men rent lagligt och juridiskt så spelar det in. Ja, okej. Okay. Jag trodde faktiskt att ni hade liksom den här dialogen. Och... Ja, det är klart att vi har en dialog. Ja. Men, och jag kan ju göra mig omöjlig. Eller känner inte jag någonting på. Nej, det är sant.
då är det bättre att kanske gå efter det vad de som kan någonting eller de som... Ja, de har ju inte alltid rätt liksom. Nej. Men det är inte mitt ansvarsområde. Mm. Det är det, så antingen så leker man är man med i leken får man leken tåla. Mm. Eller så gör man allting själv och tror att det kommer funka. Ja, och det kanske det gör så här. Men det är inte så jag arbetar. Nej. Alltså det enda jag gör är att skriva låtar, framföra låtar och arbeta frenetiskt på att bli en bättre musiker. Mm. Och sen så har jag folk runt omkring mig som jag arbetar med, och det är jag väldigt tacksam för hade, annars hade jag aldrig varit här där jag är idag. Men det är inte så jävla stor skillnad mellan mig och typ andra artister här på hemmaplan liksom, som är svinduktiga liksom. Men de ska göra allting själv. Mm. De ska liksom ha kontroll över hela sin grej, va. Det där behöver inte jag ha. Jag lämnar det till en högre makt. Jag är helt ointresserad av att ha kontroll över allting och styra branschen. Det är inte så skitnödig. Det är ju sig väldigt uppfriskande att höra. Alltså, ja, men jag pissar inte på Let's Dance. Jag bryr mig inte ett smack om sånt. Nej, jag, alltså de dörrarna hade ju inte öppnats för mig om inte jag hade haft den här insikten. Ja, du kanske hade kommit till NPR. Mm. Liksom, det har jag gjort. Mm. Men de har också tagit mig på många olika vägar liksom. Och om du ska på många olika vägar och göra mycket olika grejer liksom, och vara på många olika platser och tycker det är intressant, då blir det väldigt svårt om du ska göra allting själv. Ja, ja. Du vet, integritet. Det är den här integriteten folk pratar om. Ja, men den måste finnas, va? Du måste ha en grundnivå där du inte vill gå över och så. Mm. Men allt över den nivån är egentligen bara osäkerhet. Tror jag. Jo, men det är det här kontrollbegäret. Liksom, eller kontrollbehovet, men också typ så här, du vet, vad som är finare än något annat. Vad som är fulare än något annat. Vad som är häftigare, vad som inte är häftigare. Du vet, vad som är. Och det är det jag tror folk tycker att jag är kaxig. För det är lätt att stå i sin keps typ och fylla på Stuvik och vara svinhäftig. Mm. Förstår du? Och tycka att det är viktigt. Och de får gärna göra det. Ja. Men för mig så är inte det viktigt. Det som är viktigt för mig är, om jag ska vara helt ärlig, att jag är nöjd med min musik. Att så många människor som möjligt hör den. Det är allt. Mm. Sen om det spelas på Bingolotto eller om det spelas på NPR, det gör mig inte ryggen liksom. Och folk tror inte på mig när jag säger det. Men det gör faktiskt inte det. Jag tycker det låter helt alltså, jag är... Ja, men du vet, den här hipstersjukan som framförallt den här stadsdelen lider av. Ja. Den skjuter ingen annan än de själva i foten. Nej, för det är lite, alla är människor och alla någonstans så vill... Du är inte artist om du inte vill synas. Någonstans så är det liksom så här, man vill ändå komma ut. Och jag menar, om du får möjligheten, om någon säger till dig att du ska vara med Så mycket bättre, det är perfekt tillfälle för dig att få ut ditt namn och din musik, och du når en helt ny publik som du kanske inte har idag. Mm. Och samtidigt så här, så, som relativt ny artist, det skulle vara väldigt konstigt om man bara så här, nej, att synas är nog inte min grej. Hur man syns. Alla har sin väg, jag pissar inte på någon, va? Men det jag säger är bara så här, för mig så är det helt ointressant att vara typ det hippaste eller ha någon integritet eller så här, du vet, förstår du? Det enda som spelar någon roll för mig egentligen är att jag själv är nöjd med min låt, och framförallt att jag kommer kunna överleva på det här tills jag går i pension. Jag vill gärna inte byta liksom skitnödig hipsterhet mot årsredovisning. Alltså jag är så tråkig, du vet. Alltså jag är så tråkig. Jag är professionell musiker. Mm. Det är det jag vill vara liksom. Inte professionell hipster. Och det kanske är samma sak ibland. Jaha. Men det är mycket det handlar om. Man måste våga vara tro på sig själv som det är, vilket forum man än råkar hamna liksom. Så då, om det är någon som typ så här tycker, för jag får mycket den typ så här, men fan gör du det där för, eller varför gör du det där? Jag bara tar upp min Swedbank och bara därför. Mm. Och så tråkig människa jag är liksom. Men det är det enda som spelar någon roll för mig, att jag är nöjd med låten. Ja. Och att jag tjänar pengar på det. Ja, klart. Och sen måste man också lita på dem man faktiskt jobbar med. Kommer de som du jobbar med och säger, som ska liksom se till att lyfta fram dig och säga att vi tycker du ska göra detta. Varför skulle man då liksom säga, nej, absolut inte. Det är klart att man ska försöka, de försöker göra det bästa för en liksom. Jag är jätteglad att jag fick vara med Så mycket bättre. Jag är jätteglad att jag fick vara med på allt jag fått vara med på. Jag är så jävla glad för det alltså. Och det är bara för att jag har sagt ja eller nej. Mm. Underbar inställning. Så enkelt är det liksom. Sen får folk tycka lite vad de vill alltså. Ja, men jag tycker det är en bra inställning. Jag är alltid roligare än nej. Ja. Fast inte alltid. Nej, men... Det är också det här som har gjort mig till ett stort problem. Det finns alltid grader i helvetet. Men ändå.
Current In Sessions. Kan vi snacka lite snabbt om också. Hur föddes den idén? Jag är punk, jag känner spänn sen jul. Typ så. Så du har liksom bara, nu ska vi köra in covers liksom. Är det bara låtar som du själv tycker är fantastiska? Eller? Ja, men det är ju det jag säger, det är där integriteten handlar om. Ja. Alltså jag är beredd på att göra vad som helst. Det finns två saker jag inte gör. Ja. Jag släpper lite saker och ting som jag hatar. Mm. Ja. Och två, jag gör ingen spelreklam, eller spritreklam, eller knarkreklam. Ja, det är bra. Ja. Jag gör ingen sån här betalda samarbeten-grejen. Nej. That's it, liksom. Mm. Tyckte jag att den här blev bra? Ja, tyckte den blev skitbra. Kör. Hur många låtar blir det? Vet du, kommer ihåg? Jag vet inte. Ja, okej. Okay. Men du vet, jag gör sånt här varje vecka. Ja. Alltså, jag spelar in covers till film och tv och radio och sånt över hela världen. Ja. Alltså, så att liksom... Jag sitter i en studio med min gitarr och så kör jag så många covers jag vill och sen så skickar mitt management ut det till olika typer av reklamfirmor, publishing houses, alltså allt möjligt. Förstår du? Och så får de köpa den mastern av mig. Så alltså, här har jag hållit på i typ 7 år. Cool. Alltså, sen så fick jag för mig att om man fan det här låter ju bra alltså. Mm. Och sen så har jag en following så här. Så att det var nog inga jättesyn, men jag tycker det blev väldigt fint så här. Vet du vad? Ska jag vara helt ärlig. Mm. De sa till mig, Albin, vi släpper det här. Jag sa, ja, ah, okej. Okay. Vad får jag för det? De sa typ så här. Jag bara, okej. Okay. Go for it. Ja, men vad är problemet? Ja. Nej, det är helt rätt. Ja. Det är fan. Nej, ja. Nej, men för det kan jag tänka mig ändå är ganska lukrativt. Det här som du var inne på, det här att du spelar in covers på som hamnade i reklamfilmer. För det, jag vet inte. Nej, men det känns ju ändå som en ganska smart grej. För att folk känner igen låten och så bara, ah, och det är ändå du som sjunger den. Så att, eller framför den. Och det är ju också att din röst kommer ut. Och sen så är det också så här, det finns inte så mycket att göra nu, du vet. Nej, nu. Jag kan inte dra upp ett band och sånt. Jag måste jobba, jag måste spela några timmar om dagen. Mm. Så jag kör ju livestreams varje dag vid 6-7. Ja. Till exempel. Då kör jag ju covers och så. Till slut kanske det funkar liksom. Så jag vet inte. Mm. Är... Folk tror ju att det är skadligt att släppa något dåligt. Du vet. Alla gör väl det. Förr eller senare. Ja, men det jag menar är att sen när du väl släpper någonting bra så kommer inte det spela någon roll. Alltså Bowie till exempel är ju en av mina största idoler. Mm. Helvete hur mycket skit han har släppt. Alltså. Fy fan, gick inte att lyssna på honom under år. Släpper han något bra sen så det är glömt alltså. Mm. Så Dylan släppte en jättebra låt nu. Jag fan inte igår han släppte något bra alltså. Nej, de har man ju glömt. Det spelar ingen roll. Men det är väl så. Så du bara kör. Det är den klassiska. Du är alltid så bra som den senaste release liksom. Ja. Man ska inte ta det på så jävla blodigt allvar heller. Alltså jag är bara en människa precis som alla andra. Vissa grejer blir bra, vissa grejer blir inte så bra. Mm. Bara du kan stå för det du har gjort liksom. Och det kan jag inte med några jävla house-remixarna. Men det är sånt i livet. Jag visste inte att det skulle bli så. Liksom. Släpper vi det så går vi vidare. Ja. Men jag heter den här svenska plattan. För den är jag fett nöjd med. Så jag tycker den är skitbra. Alltså. Ja. Den är ju faktiskt bra. Så, tycker jag. Än så länge. Och det har jag aldrig känt om en skiva som jag släppt innan. Kul. Ja, jo, första hippen var bra. Lovers Eyes. Ja, den blev bra faktiskt. Den tycker jag om. Mm. Men jag hade inte lyssnat på den själv. För sörlig och tråkig. Men lyssnar du på din musik själv? Eller någon gång? Eller är det liksom ja, man måste ju repa. Ja, det kan jag tänka mig i och för sig. Men att man sätter sig och bara, nu ska lyssna på... Nej. Alltså, jag lyssnar väldigt lite på musik. Alltså. Jaha. Mm, ja, det är väldigt lite. Jag spelar ju några timmar. Mm. Jo, det blir... Så, du får ditt behov. Har jag något bra så här så vill jag ju lyssna på det. Men jag lyssnar en eller två gånger så går jag vidare. Mm. Jag lyssnar ju mycket på böcker och poddar och sånt liksom. Det tar nästan upp hela min så här bookbit och podd, informationspodd. Jag är en tråkig människa. Så jävla äcker och stjärna. Nykter, trogen. Alltså, du vet, allt det här. Så jävla trist alltså. Men du har gjort en jul-EP, vilket jag tycker är jättefint. Ja. Hur kom det till? För du släppte... Vet du, jag tycker det är svina så här. Jag älskar de där låtarna som jag har valt. Ja! Det är bra låtar. Det är enkelt gjort. Det är bra cash. Kan jag stå för det, jag gör det. Och framförallt så tycker jag att din röst passade jävligt bra
som just julmusik. Nice alltså. Ja, men... Det är så jävla enkelt också. Du behöver typ inte göra något. Du sjunger typ två Elvis-låtar och så, och så sitter du där i en stol, sen så går du äta risgrynsgröt och sen så går du hem och så får du betalt och så är det svinkul. Alltså det är enkelt, du vet, och roligt. Alltså det är bra också. Jag tycker våra julshower nu var ju fan bästa vi har gjort alltså. Kul. Ja, det behöver inte vara så jävla seriöst. Det är som jag säger, det här hipster-grejen. Typ. Mm. Alltså, du ska vara så jävla cool under din lugg där, din tönt alltså. Släpp det. Släpp ditt ego och sluta vara, tro att du är något. Liksom. Du kanske är något. Tro vad du vill, gör vad du vill, men det är inte för mig. Nej. Alltså, det finns inget trött mer tröttsamt. Men det är ändå... Nej, men det är ändå liksom så här, just julmusik, det känns som att alla artister av aktning ska banne mig släppa en julskiva eller ljudsingel. Jag tycker det är jättefint. För det är liksom så här... tycker jag också. Jag tycker det är fantastiskt. Ja. Ja. Och det är som sagt, den är bra. Det är samma sak här. Om man sätter på en av mina jullåtar då, ja, så tycker jag att de låter fett nice. Alltså, ja. Det finns ingen av dem som jag tycker är typ sämst. Förstår du? Ingen, nej, av dem är en kompromiss. Allting låter bra. Alltså. Ja. Det är bara att du råkar säga ordet jul. Vad är problemet här? Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, ja, ja. Det är just det här jag säger. Alla artister av aktning ska akta sig för att göra en julskiva. Alla artister av aktning ska göra en julskiva. Ja. Alltså, då får du ta det här på för stort allvar alltså. Ja. Nej, men jag tycker det är helt rätt att släppa det liksom. För det är också, samtidigt så är jag som junkie, hör på sig, men som älskar jul. Så att därför så blir jag så lycklig när folk... Ja, men nästa jul, jag hoppas corona har släppt, då ska jag fan... Ska jag göra en riktigt maxad julshow. Åh! Det ser fram emot. Jag ska sitta ner i kostym i en fåtölj och sen så ska jag ha bra jävla band, precis som jag gjorde förra året. Och så ska du tända ljuset som Arne Weise. Exakt! Och så ska jag inte anstränga mig mycket, vet du. Bara köra igen. Bara sjunga. Lite julmusik. Underbart! Ja. Jättekul att ha det här, Albin. Tack för att jag fick komma. Ja, men det var roligt, Mark. Ja, tack själv. Ja, men då, någonting... Som jag får säga då. Ja. Tack till alla människor som har lyssnat på min musik. Och ja, ni är grymma. Kom ihåg att ha lite roligt också och le. Och hoppas ni får en fin dag. Hej hej! Och jag säger också att glöm inte att dela podden till era vänner så fler upptäcker den. Och prenumerera gärna så får ni nästa avsnitt direkt ner i er poddapp. Det är alltid trevligt. Så ifrån hjärtat av Majorna så säger jag, Albin, tack och hej! Tack, hej, hej!